Smaka. Jo då. Jo. Nämen. Tack, tack. Nämen. Vad var det där för busunge? Tog du nappen tillbaka? Det var det värsta jag har hört någon gång, tror jag. Tog du nappen tillbaka? Va? Det får man inte göra, va? Så får man väl inte göra, va? Vad ska du på prata på då? Här, titta. Mm. Nej. Titta. Nu fick du den. Och så klappar vi händerna. Vad duktigt. Vad duktigt. Tack så mycket. Nämen. Ja. Där. Titta. Åh, vilken god napp. Klappa händerna när du är riktigt glad. Faller bra. Nu äter jag upp dig. Det låter som en liten bil, du. Nämen. Ska vi gå och äta mat? Nam. Nam. Hej då, kameran. Hej då, kameran. Åh, klappa händerna. Klappa. Söt nos.